vecka, för vi kommer att visa fler karatesändningar här, förhoppningsvis med Årstås som expert. Adressen är rogerpettersson.com. Pettersson med 2T och 2S. Jose Rouhani, Iran i rött, mot Paul Juby, England. Rouhani är minst sagt aggressiv i sin stil. Det var en bra kontring där. Precis efter attacken så kommer kontring. Ja, nu bara en mycket fin balans när han förflyttar sig bakåt. Ja, och ändå kan kontra tillbaka så snabbt. Tyngdpunkten mitt mellan fötterna. Känns som han rusar in lite tydligt. Kanske lite mycket hjärta, ja, i Rouhanis stil. Han är explosiv, vår vän från Iran. Men det hjälper inte om han inte träffar, för det är Newby som plockar sin andra poäng. Där fungerar taktiken ändå. Jag tyckte också att han var värd en poäng där. Newby. Rouhani är mer spektakulär, skriker och lever sig in i det på ett annat sätt. Men det handlar om att träffa. Och det har Newby gjort bäst hittills. Bäst och flest gånger, inte minst. Ja, det känns som att engelsmannen har bättre kontroll, bättre balans och bättre timing. 3-2. Det var en kontring. Det är problem där, för han hoppar ju framåt. Ja. Rouhani. Då är det ju svårt. Det är lätt att det blir lite hårt då. Ja. När man själv hoppar in i ett slag på det viset. Han är väldigt offensiv framåt så. Och då är det risk att utsätta sig för den här typen av hårdträff. Han träffade på hakan, ja. Och han blev snurrig i skallen. Visst, vi ser en bra högerträff på hakan. På Hossein Rouhani. Och det förstår ni själva att det är mycket svårt att inte det blir hårt när en hoppar fram på det vis vi såg Rouhani göra där. Men han verkar okej. Okay. Det här är en intressant match som jag gärna vill se mer av. Nej, de är mycket skickliga. De slår ut med full explosivitet, full hastighet och ändå kunna kontrollera slag och sparkar på det sättet. Det är mycket, mycket svårt. Ja, det är suveränt skickliga idrottsmän som vi bevittnar just nu. Det blev det en varning då för hård teknik. 3-3. Ja, det ser ut träff. Ja, alltså Newby är väldigt effektiv. Ja. Han har en härlig balans. Även om han inte är lika kanske underhållande att se som grabben i bild. Så är han en skicklig poängplockare. Jag tycker Newby, han står där han ska stå när han ska slå. Och det ser rutinerat ut. Han förivras inte alls lika lätt heller. Men en fjärde poäng. Ja, det blir en varning för hård teknik igen. Det var synd, jag tyckte den såg bra ut. Jag tyckte inte att den såg hård ut. Men hur som helst, 5-3
till Hussein Rouhani. Det är tufft, hamnar i 2 poängs underläge. Nu kommer pressen på Njobi, det är han som tvingas prestera, det är han som måste sätta poäng. Och undvika i kontran. Det ska Iranien vara snabbare in. Han väntade ut honom, det var som du sa, han måste prestera där, så ska han vänta ut honom bra, vi får se. Underbar kontring av Rouhani. Tittar han sätter högen där. Ja, visst. Och så perfekt hårdhet, eller brist på hårdhet om man säger. Fast den tog nog rätt så bra ändå. Det är... Men just att han kan, trots att han rusade så snabbt fram, Jobe, sätter hit den med sån fin precision. Ja, det blev ingen poäng. Utan nej, jag såg det. Det är märkligt. Den firar nu. Men helmen är upp kvar nästan. Helt plötsligt är det match igen. Och det är oavgjort. 5-5. 39 sekunder kvar. Nu, mina damer och herrar, har vi spänning som heter duga. VM-final minus 60 kilo på Njobi blått mot Hussein Rouhani. Ja, Njobi igen. Där är det små marginaler som avgör. Det är nästan repris på den förra poängen. Han går högt i Rouhani där. Och ni förstår själva att det krävs enormt kompetenta domare som ska avgöra såna här jämna och matcherna så skickliga utövare. Underbar balans när han backar där Rouhani. 6-6. En förlängningsminut. Då nästa poäng vinner. Det är alltså sudden death. Man tävlar inte minuten ut och någon sätter en poäng, utan det är slut. Vilken enorm spänning det måste vara. Står så mycket på spel. Där satt den. En överlycklig Paul Njobi är världsmästare i minus 60 kilo. Det var Hussein Rouhani som hade övertaget ända in i slutet på ordinarie tid. Ja, mycket jämn match, mycket duktiga båda två. Men Paul Njobi, någon måste förlora. Det var Rouhani som får nöja sig med en silvermedalj. Paul Njobi, världsmästare i minus 60 kilo i VKF-karate. Eller så kallad poängkarate.